Livsmedelshygien i servicehandel är en utbildning för dig som jobbar med mat i kaféer, restauranger, fast food och i servicebutiker. I den här utbildningen får du lära dig mer om hälsofaror, se de vanligaste bristerna i livsmedelshantering och lära dig mer om god hygien och säker mat. Vi lägger fokus på personalhygien.